det som alltid har kännetecknat mig som back är väl först och främst mitt defensiva spel. Men jag känner även att jag är en tvåvägsback och jag tycker att jag klarar av att spela både offensiv och defensiv på en hög nivå. Liksom. Jag känner mig trygg med att hantera puck. Gillar att sätta igång spelet snabbt och spela fysiskt. Namnet Generalen fick jag av Fredrik Händemark. Det var min första riktiga match i Malmö Redhawks. Liksom. Han mötte Linköping borta. Jag kallar han Generalen. Han är vilken jävla pjäs alltså. Han kliver dit och han är inte rädd. Han tar för sig. Och nu sitter han. Jag växte upp i Värnhem i centrala Malmö. Och jag har bott i Malmö hela mitt liv. Båda mina föräldrar är från Malmö. Sedan flyttade jag ut till Husie och gick mestadels av mina unga år i skolan där ute. Allt från förskolan till grundskolan. Och sedan kom jag in på hockeygrundskolan borta vid Atleticum. Så där gick jag i 3 år från 7:an till 9:an. Och sedan blev det ishockeygymnasiet i Malmö på Swedbank. Ja, det är klart att jag känner någonting extra för man är redan när man är född och uppvuxen här. Det är liksom det laget man kollat på sen när man var liten och där man har haft liksom sina idoler och allting. Alltid följt när man var liten. Minns man gick på hockeymatcher med pappa och allting. Så det betyder enormt mycket för en. Man vill alltid Malmö väl. Man vill Malmö bäst. Förutom ishockey så är jag väldigt fotbollsintresserad också. Jag har alltid kollat på MFF ända sedan jag var liten och det står mig väldigt nära i hjärtat. I somras var jag över i Nordamerika. Jag var först på development camp i Buffalo i 2 veckor. Runt en vecka innan midsommar någonstans. Och sedan kom jag hem, var hemma i 2,5 veckor. Och sen åkte jag tillbaka till Nordamerika med landslaget och var där i 2 veckor till. Detta var min andra gång med landslaget. Jag har inte varit med så mycket i ungdomsåren. Men det kändes verkligt roligt och det är alltid kul att få representera sitt land. Liksom. Publiken som vi har här i Malmö Arena betyder väldigt, väldigt mycket. För det är alltid viktigt att ha ett sånt oerhört bra stöd från läktarhåll när det även går dåligt som bra i matcher. Så det är alltid tryggt att veta att vi har riktigt bra fans i Malmö.